Hejsan, Tobbe här. Det är den 5 februari och vi tar en titt på OMX S30 till att börja med 5-minutsgrafen. Som igår inledde neråt med ett gap, hämtade upp det där, sen hade vi en ganska smal trading range här som ni ser. Egentligen inte någon indikation på något håll, men däremot i dagsgrafen så ser vi ju att vi fick ju en doji nästan på i alla fall. En doji efter ett gap neråt, och skulle det vara så att vi får en kursstapel idag som tar sig in i den här röda måndagens kursstapel, så kan vi ju få en bullish doji star. Men vi vill ju att den går så långt in i den röda kursstapeln som möjligt, helst genom mittlinjen, Marabouselinjen. Det vore ju optimalt. Men sen möter ju 1296 och 1300 här uppe som är tuffa motståndsnivåer. Det vet vi ju. Vi har ju 1296 här och vi har ju 1300 nivån här som en viktig dubbelnolla och motståndsnivå när vi kommer underifrån. Förutsättningarna för en kort uppgång på typ 3-5 dagar är statistiskt sett ganska bra. Inte ganska bra. Väldigt bra, 65% ungefär för en högre stängning om 5 dagar. Men det är risk för rätt så betydande drawdowns faktiskt. Men gummisnoden är hårt spänd. Till och med extremt hårt spänd. Och vi befinner oss, vi har en minidivergens i cykelindikatorn och stokastik är relativt långt ner. Det i sig själv är inget skäl till varför vi skulle få en uppstuds. Men får vi däremot en positiv divergens, eller vi tar ut den här bekräftelsenivån, ja, då kan det vara positivt igen. Som sagt, det vill till att köparna börjar visa sig snart, för att nu är vi på väg annars ner för att testa av de här absolut viktigaste nivåerna vid 12.50 och framförallt nu då 12, nu går jag över till månadsgrafen, framförallt då 12.49 här, som innebär att om februari skulle stänga under 12.49 så har vi fått en första stängning under årsmedelvärdet på väldigt, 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 väldigt länge, och då per definition så är den långa trenden positiva trenden bruten enligt mitt sätt att se det. Det om det. Det vore ju väldigt spännande och fick en liten, ett litet nedställ och ett väldigt positivt, en väldigt positiv reversal formation som kanske till och med dessutom tar sig in i måndagsboxen. Det vore ju smaskens. Där är vi inte. Men så kan det bli.